bli lite allvarliga, för frågan vi har ställt oss hela dagen idag, det är ju vilka vi tar med oss till Globen och Idolfinalen 2015. Och svaret på den frågan ska vi få nu. Och Sverige, det är ju i det här skedet som jag brukar säga att nu har vi stängt slussarna, vi har räknat rösterna och vi har ett resultat. Idag gör jag inte det. Istället vänder jag mig till Idoljuryn och Alexander Bard. Varsågod. Tack Per. Det är ju vårt sista år här i Idoljuryn som vi sitter här, och om 8 dagar är vi arbetslösa. Då är jobbet över vår del. Men jag kände, och Laila Andersson med mig, att jag vill rikta ett ord till de här 3 idolerna som sitter framför oss. Därför att vi har varit med på den här resan under många år och vi har aldrig varit maken om en semifinal och 3 talanger som er 3. Det har aldrig varit, aldrig än tidigare. Ni hade varit solklara vinnare. Solklara favoriter om inte annat i Globen. Vilket vanligt år som helst. Jag vill ni ska veta det från djupet av våra hjärtan. Att det är på det sättet. Jag menar, Alexander Bard har inte blivit mjukare bara för att ha hyllat er de senaste veckorna. Jag kan inte sitta här och låtsas och angripa er och ge er taskig kritik när ni kommer ut och gör de här fantastiska framträdarna som ni har gjort. Så är det bara. Och jag vill också tacka tittarna som har röstat fram er 3 och sett era talanger ihop med oss och tagit er hela vägen dit. De har sett det vi har sett. Vi har varit fullständigt överens här i juryn och tittarna om att det är ni 3 som ska sitta här ikväll. Och sen har vi det här med att juryn är arbetslös om 8 dagar. Det har gjort då att vi har insett att vi har ändå inget jobb nästa lördag, så att under veckan så har jag och Laila Anders börjat koka lite på att vi kanske skulle kunna hitta på en liten trick här nu när vi ändå sitter i semifinalen. Och det betyder att vi vill ge en julklapp till svenska folket. Vi har bestämt att alla 3 ska sjunga i Globen nästa fredag. Fattar ni vad som har hänt? Förstår ni det här? Martin, Amanda, Simon, ni ska uppträda i Globen!